Britta, vad är det första ni tänker göra kring primärvården inom Miljöpartiet? Vi måste se till att få fast personal. Vi måste besätta tjänsterna och då måste vi se till att bli en attraktiv arbetsgivare. Och vi måste visa att vi har en organisation som håller ihop. Att, det här, att vi ser en framtid där vi har den här sammanhållna vårdkedjan, där patienten är i centrum. Och då är jag övertygad om att vi får medarbetare som vill jobba hos oss. Och vi blir tydliga i hur vi vill jobba framöver.